Kommer ni ihåg den känslan när ni hade vunnit den svenska uttagningen? Hur det var? Nej, det kommer jag inte ihåg. Men det kändes oerhört skönt, kommer jag ihåg. Vad som att göra mål i en VM-final eller någonting, ska jag gissa. Jag var så unga också, det var ju enormt roligt. Alltså. Så det var hemskt kul. Och vad lärde man en dag sen när ni åkte till finalen? För att jag tror inte att många var så här speciellt övertygade om att ni skulle vinna eller sådär. Utan det var ganska överraskande, var inte det? Jo, det tror jag nog. Jag tror att det var ganska överraskande för alla. Inte för mig. Utan för Rickard naturligtvis. Och du, yngstingen i gänget, Louise. Hur gammal var du när ni vann? Jag var 17 år. Och bröt på engelska. Såg jag igår på TV. Ja, just det. Ni bodde i USA då. Va? Jag kom bara hem för Melodifestivalen. Vi kom direkt och vi hade ju aldrig sjungit på TV eller någonting annars, så det var en ny erfarenhet för oss. Mycket spännande och roligt. Det är minnets största minne från finalen då, när ni sen vann? Ja, jag tror det roligaste var nog efteråt. Vi hade slagit vad med Tony Söderberg som hade skrivit Diggiloo att om vi vinner ska vi få raka av han skägget. Det gjorde vi efteråt. Det var underbart, men det växte snabbt fram. Tyvärr. Ja, jag ser honom om dagen, han har skägg, men det är klart det är 10 år sedan så det har hunnit hända en del.